Då rullar vi Chanti. Du, är det okej om jag röker? Är det okej om jag tänder en cig, frågar jag? Ja, det är okej. Hej, jag heter Chanti Rooney och är skådespelare. Mina uppsatser från scenskolan håller på att falla i glömska. Men tillsammans med er lyssnare tänker jag blåsa nytt liv i dem. Vi var tre i min klass på scenskolan som var jävligt sent utvecklade. Och fortfarande hade växtverk. Det var jag, Ola Rapace och Alexandra Rappaport. Ola hade läkarintyg för att hans benhinnor spökade, så han skippade nästan alltid gympan. Och Alexandra hade både pronationskil och hälkopp. Hon gick fan omkring med en tempurmadrass i dojerna. Mina fötter döda mig, brukade hon klaga. Och då kom de bortträngda minnena till mig. Alla gånger man sagt att man glömt handduken för att slippa duscha med de andra. Det här är berättelsen när det inte växer som det ska. Joel var 27 och hade fortfarande inte fått hår på kukan. För att dölja problemet lånade han kajal och lösa ögonfransar av sin flickvän Anna. Anna, kan du komma? Visst blev det helt okej? Men Joel, sa Anna och la huvudet på sne. Frågar du mig så ser det där mer ut som mustasch. Könsår är, hur säger man, mer som en gåra. Fan i helvete, skrek Joel och slet loss Annas lösa ögonfransar. Men Anna bara skakade på huvudet. Joel, jag älskar dig för den du är. Oavsett om du har hår mellan benen eller inte. Jag vet, men nu är det Stefan svensexa vi pratar om. Och alla gamla polare, vi ska bada bastu och dricka bira. Och jag är så jävla less på att vara den som kommer med ursäkter. Jag vill kunna bada naken som alla andra. Men ni är vuxna karar nu, Joel, sa Anna. Du kan väl bara säga som det är. En äkta kar har hår på snoppen. Så får Joel plötsligt en idé. Anna, vart är katten Felix? Hur så? Vad tänker du göra, Joel? Inget särskilt. Kom fram nu, kissa. Kiss. Lägg från dig saxen, Joel. Men Joel lyssnar inte på Anna. Han jagar nu med byxorna i knävecken. Efter stackars Felix. Katten flyr in under soffan och Joel kastar sig på mage. Kiss. Kom fram nu, Felix, för helvete. Jag ska bara klappa fint. Men Felix vill inte komma fram. Och Joel bryter ihop. Det var som att hela uppväxten kom ifatt honom. Alla år han bitit ihop och hittat på den ena lögnen efter den andra. För att allt inte växer som det ska. Förlåt, stammar Joel. Jag vet inte vad som flög i mig. Sen somnar han i Annas kärleksfulla famn. Nästa morgon när Anna vaknar har Joel redan åkt. Hon sitter vid köksbordet och dricker kaffe när hon plötsligt hör Felix jama. Kom, kissemissa, vad är det? Anna får en chock. Fan, Joel, du gjorde det! Samtidigt 15 mil därifrån sitter Joel naken i bastun med polarna. Han känner frihet. Vad säger ni, grabbar? Ska vi ta en bira till? Men Stefan och de andra killarna på svensexan hör inte vad han säger. De bara stirrar förundrat på Joel som klistrat fast Felix morrhår på kukan. Du kan dra ner musiken nu. Okej. Jag får fan kalla kårar. Det här är som ett avsnitt av Twilight Zone. Jag minns när vi hade en reading på den här texten så läste Ola Joel och han rakade kuken för rollen. Men vi tog alltså sån här spagettistrån istället för morrhår. Det fick duga. Eller ja, vi fick inte för rektorn. Okej, en reading säger du. Hur togs den emot? Ja, men det blev ju en veckaklocka. För det visade sig att hela klassen var sent utvecklade och tyckte det var jobbigt att duscha tillsammans. Så vi fick obligatorisk dusch på schemat. Så de ringde in Micke Nyqvist. Kom ju i puberteten först vid 30-årsåldern, så han visste ju vad han snackade om. Bra, men vi tar en tagning till. Du sluddrade i mitten. Du, här ska inte tas någon tagning till. Du ska hämta en askkopp. Eller ska jag behöva köra upp fimpen i röven på dig? Nej, jag ska gå